katten i det långa landet falukorv. Det här är sagan om killen som gräver runt oss och pratar om Babylon. Yeah. What's up, Nam? Chillin'. I think it's about time we show them how B-more really get down in the club, you heard? Yeah, it's about time. Iron Hearts, baby, what? Oh, you know how I be, certified VIP. I got my Henny in the cup, tryin' slide with a freak. Come here, ma, but don't talk, I don't wanna know your name. Hey, it's them. Det här är sagan om killen som gräver runt oss och pratar om Babylon. Han kallas Mr. Han lägger på check innan han sticker. Han är Clint Eastwood. Han är bra, han är där. Han är Mr. Cool. Ingen lur, ingen brud, han är överallt. Ända från Lund, Göteborg, Göte Söderman. Han är din räddare i röden hand. Han är din högra hand. Bandar honom har räddat din överman. Och där börjar vår saga. Landet tog så fort så han populär. Men när var speciell och de var likadana. Så vissa söka skit. Ni vet hur Stockholm är. Så en dag ner på stan när han kollade rea. Kommer Cool och skrek typ. Kolla där rea. Och nu börjar en jakt, de var 40 stycken. Under en tapp över en mus. De var hack i här. Men det var satt för det var cool. Han var Jackie Chan. Så var duckade kul med kuddebyten. In på Åhléns och en trapp till taket. Ryggen mot supet och alla runt sig. Så han backar bakåt. Förstår ni att han aldrig finns där man tror han är? Men alltså kommer han att klara det? Idiot! Han är bort! Han är där! Han är